ett med kursen från Lombardien. Just det, det är där vi är. Det här är inspelat... På Venice, Vestavoin. Lördagen den 18 augusti 2012. En vattenkvarn. Någon slags vattenkvarn här. Vi befinner oss i sydvästra Serbien. Där heter någon gränsen till Kosovo. En turist eller det. Vestavoin är två mellan kläba, brasno, kukuruzno. I to je ustalo u istoriju, kako je narod ranije živio. Ovaj restoran se zove? Etna krčma. Etna krčma. Restoran u Prolom banji, po starim običajima u Srbiji, zove se Etna krčma, turističko mesto, Prolom banji.